Kjola hopp, kjola hopp, tjena tjena, välkommen till Fire Mike Testan. Och idag tänkte jag ta en Mountain Dew, eller Dew, eller Dew, eller fan det uttalas. Det får uttalas hur fan du vill, det är i alla fall en sån här jag ska testa. Drar vi igången. Vad fan är det här? Alltså jag får... Det min första tanke, det är avslagen Sprite. Och avslagen Sprite är inte så jävla god. Men den har någon... Ja, alltså det går inte att bestämma nu. Det går att dricka, men det är ingenting jag längtar efter. Eller kommer att längta efter. Eller har längtat efter. Så att, nej, han får 5 utav mig, för den är drickbar. Det är den ju, för den har inte kommit upp ännu i alla fall. Så att vi kör 5 poäng utav 10 möjliga på denna. Så ses vi någon gång i någon video framöver. Hej på er!